skulle starta det idag. Som ni såg, alltså vi körde bästa starten på morgonen. En liten joggingtur. Jag är inte alls rutinerad, det låter som jag är rutinerad. En liten joggingtur och sen ett dopp i havet. Jag vet inte vad som händer med Sverige, men det ser ut som att vi är i Kroatien och det är 30 plus liksom. Jag vet inte vad som händer, men det enda jag vet nu är att jag ska ha kaffe och lite frukost. Så det är det som är på schemat. Nej, jag glömde det viktigaste. Det här gör det 10 000 gånger lyxigare och godare. Kardemumma. Så. God morgon. God morgon, god morgon. Oj, det är så spännande med. Sådär, då har jag käkat lite frukost och tänkte att jag skulle sätta mig och vara lite nu. Jag har verkligen haft samma rutin nu i typ en vecka. Alltså jag har gått upp, jag har joggat med pappa, vi har gått och badat. Sen så har vi kommit tillbaka, ätit frukost tillsammans. Vi sitter på framsidan när det är skugga här och jobbar tills solen kommer. Och då lägger vi oss och solar. Eller jag lägger mig och solar. Det är det som händer idag med. Så det blev lite ändrade planer. Jag fick ett sms för bara en stund sedan om ett paket som hade kommit. Och jag har längtat efter det här paketet. Så jag tog bilen, raka vägen till affären och hämtade månadens glassbox. Alltså jag är så taggad. Temat den här månaden är Under the Sea. Det ska vara produkter som är perfekta att ta med till semestern. Så det ska bli jättekul att se vad som finns i. Och jag tänkte att det kunde vara lite kul att öppna med er. Fin box, som vanligt. Är det någon som sparar på de här boxarna? De är så bra att använda igen. Jag brukar sminka mina, eller så brukar jag typ, om jag ska ge bort någon present, så är det perfekt att lägga presenten i lådan och slå in. Det första är en makeup remover. Från Quishy. Men nu uttalar det. Sen Seawater hairspray. Så har vi sugar scrub. 100% veganskt. Älskar skrubbar på sommaren. Jag är helt beroende av det. Och en så bra grej att göra innan man ska utomlands. Om man vill att färgen ska hålla längre. Skrubba bort alla döda hudceller. Oj, Brilliant Smile. En tandkräm som gör att tänderna blir vitare. Shit, jag har aldrig testat deras märke faktiskt. Jag har bara sett massa om det. Alltså det här är verkligen sån vardagslyx. Det är så många märken och grejer jag aldrig skulle tänkt på innan att köpa. Och så får man testa det och så kanske man får en ny favorit. Okej, jag är så taggad på den här. Oh nej, jag missat den. Vad är det här? Oh, overnight mask. Okej, helt klart perfekta grejer att ha nu till semestern. Jag måste bara sätta på bilen och få lite AC en typ 5 sekunder här innan vi fortsätter. Det är så varmt. Men det var allt i boxen. Jag tänkte bara avsluta med att säga att jag såklart har en rabattkod där ni får 20% rabatt på din första beställning med koden Vilma Juli. Det finns länk ner i beskrivningen för att bli prenumeranter. Nu så går vi och badar. Så nu ligger jag på stranden och jag är inte här själv, jag är med en kompis, men hon vill inte bli filmad, så det ser ut som att jag är helt själv. Just nu är jag på alltså det mysigaste stället jag vet, som jag har varit på ända sedan jag var liten. Och sanden är lite utomlandskänsla, den är väldigt vit faktiskt för att vara i Sverige. Och det är jätteskönt i vattnet. Är ni badkrukor nu när det är så här varmt? Alltså är ni det, då blir jag så arg på er. På riktigt. Alltså det är jag som har kompisar som bara, det är så fucking kallt. Jag bara, men du går inte bli varmare i Sverige. Det är as and nice, bara njut. Men jag vill så gärna doppa mig. Solen länge och är helt död. Jag fick lite jobb gjort. Just nu ligger jag i skuggan och bara chilla lite. Man blir väldigt trött av solen, så jag tänkte jag skulle fixa två iskaffe till min mamma. Och vi är helt galna iskaffe. Emil med. Den här lärde Emil mig och jag vet att många av er har frågat hur man gör. Så jag tänkte jag kunde visa lite snabbt. Det du behöver är näskaffe, en tesked, kanske lite till, en och en halv. Det beror på hur starkt man vill ha det. Sen tar ni lite vatten i. Det är väl för att vi behöver blanda ut näskaffet, för vi vill inte ha klumpar i. Eller inte jag i alla fall. Sen så ska man hälla i mjölk. Men liksom, det jag tycker gör
Vår iskaffe är god, det gör man inte tar vanlig mjölk utan havremjölk. Och det här är Oatlys i kaffe. Eller inte havremjölk, havredryck. Så ungefär. Så kan man hälla i lite försiktigt strösocker. Så blir det lite sötare. Så ungefär. Lite mer och min. Sen, det viktigaste. En liten minivisp. Nu säger jag att det är det viktigaste, men jag tror inte vi har en sån liten visp här, utan den är i Trollhättan. Om ni ska börja dricka iskaffe, köp er en minivisp. Ni vet ingredienserna. Sen såklart, en annan väldigt viktig grej, iskaffe då med is i. Vår ismaskin är sönder, så blir det lite fail. Så ännu en viktig grej i det här som är borta. Men det absolut viktigaste, som jag sagt nu 10 gånger, är sugrör. Men det är viktigt till allt. Var du än dricker, ha alltid sugrör. Ska jag smaka på den? You keep telling me to let that shit go, let that shit go. Tro det eller ej, det börjar gå mot kväll och jag ska göra klart det sista jobbet och sen kommer jag nog inte göra så mycket mer. Alltså det är så ljust på mig här. Det ser inte ut som kväll. Men det är kväll och jag ska upp tidigt imorgon. Så jag tänkte avsluta vloggen här, men jag satt och redigerade lite förut så jag måste bara be om ursäkt varför videon är så kort. Och den skulle inte vara det, jag hade material för över 10 minuter liksom. Det är där jag brukar lägga med mina vloggar. Men jag glömde GoPro'n och där hade jag massa material på morgonen där jag och pappa joggade och även när vi hoppade i vattnet och vi filmade under vattnet. Massa kul, men jag får väl typ lägga in det i nästa vlogg eller någonting. Vi får se. Men tack så mycket för att ni kollade på den här vloggen. Hoppas verkligen ni tyckte att den var bra. Om ni tyckte det får ni gärna ge en tumme upp. Och om ni inte prenumererar på den här kanalen så tycker jag att ni ska göra det. Så.